Okej, nu kör vi. Nu ska jag Josefin här göra samma sak som jag just nu gjorde. Käka 8 limebitar. Varsågod och börja Josefin. Känns bra. Återstår. Jag får 2 gånger. 2 gånger. Starkt initiativ. Det är bara 4 kvar. Hälften kvar. Är det bra kämpat? Nu är det snart på 2 kvar. Ta den sista. Och du är så duktig.